100 meter och de är iväg. Starten har gått till Bro Park, vår sprint 2023. Mycket bra ut där. Nummer två är Lost Empire. Ett Let's Go Crazy, ta det lugnt från början. Ganska lugnt också för nummer tre, General De Vega. Bra går nummer åtta, City Code. Nej, det är nummer fyra, Lost My Sock, som nu har tagit över. Fyra Lost My Sock för nummer två, Lost Empire. Utvändigt om den, nummer sex, Hotline Bling. Har med sig fem Brian Ryan i mitten av fältet, 10 Astron, invändigt om den i grönt och vitt, och Jakob Jansson på 3 General De Vega som i sin rygg har ett Let's Go Crazy. Till attack utvändigt om 5 Brian Ryan, nummer 9 Globemaster, följer alla längst ut, gör nummer 10 Astron en bit bak, nummer 7 Here We Go Dandy letar luckor, 4 Lost My Sock leder, 2 Lost Empire går riktigt bra utvändigt, 2 Lost Empire, 4 Lost My Sock, så kommer ett Let's Go Crazy. Vi väntar ju på att 3 General De Vega ska avlossa kanoner, men det händer inte så mycket just nu. 1 Let's Go Crazy, 2 Lost Empire, 2 Lost Empire, invändigt 1 Let's Go Crazy, 2 Lost Empire. Nikolaj Stott i sadeln. Tränar, det gör Torben Christensen, Danmark. 2-1. Och så återkommer vi.